Nej, det gick så sådär. Okej, okay. Du vet inte vad som ligger i den lådan, va? Nej, pappa. Lisa, jag är tillräckligt stor. Jag är faktiskt 18 dagar gammal. Ja. Yeah. Till mig, Kimmy Power. Vad är det här för spel? Alltså jag behöver inte ens presentera det här spelet, för ni vet vad det är för spel, för att ni vill så gärna se det här spelet. Detta är Who's Your Daddy. Och vem är min pappa egentligen? Vem är min pappa? Jag, Fat Tony. Fat Tony. Jag höll på att gömma saker, men du vet, det gick inte. Jag typ, vi har testspelat det här en gång nu. Och vad gjorde du? Gör så igen. Du duckade. Alltså, dina ben. Du viker inte ens bena. Nej, jag vet, jag kroppen hamnar i bena. Åh, herre Jesus. Meningen med det här spelet är att jag som baby ska typ dö. Det är sjukt, är det nog. Men ja. Nej, tycker jag inte. Slicka på den. Någonting som är lite konstigt egentligen, det är ju att du borde kunna ta upp mig. Alltså, för att du är min pappa. Nej. Jag är ingen pappa som bryr mig tydligen. Varför ligger det en elpistol här? Ja, jag vet. Du ser leksaker. Jag försökte gömma dem det första jag gjorde. Men jag har ingen aning om hur man gör. Ja, det ligger en elpistol här under. Vad fan är det för sorts pappa? Jag vet inte. Alltså... ingen aning. Ja, jag kan tasa dig. Men alltså, what? Jag såg värsta strålen. Men... vad? Nu sitter jag fast, ja. Ja, vad bra. Nu kommer jag vinna. Ja, exakt. Då får du tasa mig, tror jag. Ah, okej, men vill du ha en svår match nu? Jag vill ha en svår match. Då klart du ska få det. Alltså jag som är pappa här nu. Kiss, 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 kiss. Var är det någonstans? Vad är det här nu? Power. Jag tror jag vet vad jag ska göra med den här. Ja, titta där. Du. Ja. Nej. Alltså stäng dörren. Stäng dörren. Nej, det tog det taser. Så, nu tar det lugnt. Nej. Jo. Nej. Men du är ju redan grön, alltså. Jag är grön. Och batterier, vad gott. Men, men alltså här har du en banan. Nej, jo, där. Nope. Jo. Nope. Alltså. Det handlar om att dricka och äta allt, bara. Ja. Ja, jag gör grejer. Själv då? Nej, men du vet. Jag gör också grejer. Nice. Jag gillar inte när du säger så, men... jag går omkring med en taser och en sak typ. Det är asroligt här. Ingen aning om vad som händer. Nam. Men så, ja. Titta, här heter jag någonting man leker med. Hoppsan sa att... nej, jag trodde jag täckte över alla. Jag höll på att täcka över alla. Attan. Jag såg det. Jag sprang förbi dig. Men då såg jag att du höll på att göra det. Kom till badrummet, ska du få en present av pappa. Okej. Okay. Det är baddags, gumman. Baddags. Gumman, det är baddags. Lalalala. Var är du? Jag är på väg. Det går bara inte så jävla fort. Hopp in och bada. Ska bada nu? Bada. Mm, bada. Bada. Alltså. Daddy loves you. Alltså, Daddy loves you. Alltså, är det här en ny match liksom att försöka få ihjäl mig så fort som möjligt istället? Vi gör ett nytt spel av det, ja, tycker jag. Ja, vi gör det då. Försök hitta på ett så konstigt sätt som möjligt att mörda mig. Men jag, alltså, undrar om jag hittar hammaren, undrar om jag kan... alltså, slå sönder. Ja, jag har försökt också, men du vet, jag hittade hammaren. Så, då är det så att du får komma till köket då. För att jag lagar mat till dig. Kom ut i vardagsrummet först. Jaha. Jävla ungar, alltså. Men, va? Alltså, vad är ditt problem? Jag bara lekte. Så, jag ska se till att göra en riktigt fin middag till dig nu. Jo, men man måste ju ha... så, det här. Du kan leka så länge om du vill. Mm, jag håller på. Det är bra. No! Sådär. Och så måste man bestick också. Men vad är det här nu då? Alltså, jag har ingen aning om vad man gör med laserpekaren. Jag vet inte. Ja, men du bländar mig! Men sluta blända mig! Aha. Nu är det så, Tony. Var är det någonstans? Alltså, nu försvann han igen. Nu har jag gjort middag till dig.
Ja, oh, jag bländar mig själv. Så jävla ägd alltså. Ja, men jag bländar mig igen. Är det laserpekan? Här, ta den. Och du bara, alltså, här har jag. Mm. Kan inte du komma med radion? Jag måste in och bada. Alltså, du har inte ätit än. Ja, men jag kan ju äta samtidigt då. Vad gott, om, om, vad smaskigt, om, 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 om. Det ser dåligt ut, men kom. Måste lyssna på radion, jag ska bada, pappa. Ah. Alltså, då. Ah. Då ska vi lista här då. Så. Och sen så fyller jag på åt dig gärna. Fy på. Så. Vad där är du då, fulunge? Så, oj, vi börjar rika om den. Varför gjorde du det där för? Vi ska bada tillsammans, det är inget konstigt. Men det här funkar ju sådär. Nej, det gick jättebra tycker jag. Baby one. Nej, men jag gillar våra nya taktik, gjorde jag. Den är fin. Jag var bäst på grejer. Men du försökte mata mig med saker ju. Oh. Maten ligger i vardagsrummet. Ja, så är det dags att äta nu? Okej då, nu ska vi se här då. Ja, där är maten, ja. Alltså, så står du där uppe. Jag ser men där är kläderna. Se om du kan använda dem. Dö inte. Don't die, kid. Alltså, var kan du kasta ut grejer där? Use the clothes. Nej, jag kan inte använda dem. Die then. Die then. Alltså, in a fiery clothes. Alltså, hoppande pyjamas. Get up, die. Get to the shop. Ja, som den perfekta föräldern som jag är. Så nu kör vi en lek att inte leka med Taser. Okej, okay, ja, att, håll med på det. Nu ser jag vad du gör. Lilla fula barn. Vadå, genom kameran nu? Ja, exakt. Men gud vad du kör. Ja, jag har ingen aning om vad som händer. Men du vet, jag har en laserpekare så jag ser ingen polis. Ja, du ser ingen polis där. Vad, vad är problemet? Nej, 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 nej. Okej, okej, okej. Jag fattar, pappa, okej. Okay. Slå dig med den här. Lugn nu. Nej, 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 nej. Nu ska jag vara snabb. Nu är jag snabb. Nu är jag snabb. Nu är jag snabb. Nom, nom, nom. Vad äter han nu? Åh. Alltså. Färs här, det kommer låta på riktigt, eller? Ja. När du skaffar barn. Nej, nej. Nej, jo! Pappa, pappa, jo! No. Men alltså... Och en boll till. Men unge! Alltså! Och sen, ät den här, så. Alltså det är stressigt att vara förälder. Vänta, nej! Nej! Vad gör du för någonting? Jag dör. Men vart var du någonstans? Kylskåpet. Men alltså, jag gjorde, alltså världens, jag var världens bästa förälder. Jag såg till att barnsäkra all elektricitet. Jag liksom låste alla skåp. Och så, nej. Jag låste till och med ugnen för din skull. Ja, jag känner mig färdig med det spelet. Ja, men det är faktiskt samma sak här. Det var ju väldigt intressant. Det var kul så länge. Så. Så, så. Är det här inne du brukar hitta laserpekan, eller? Nej, den är random under. Typ. Aha, okej. Okay. Men den fanns inte idag. Nej. Vänta, undrar om jag kan powerhoppa typ. Måste testa. Nej, det gick så sådär. Okej! Okay. Du vet inte vad som ligger i den lådan, va? Är den här? Den längst upp, nej. Ta ut det för att kolla. Den här pappa, visa. Jag är tillräckligt stor, jag är faktiskt 18 dagar gammal. Ja, yeah. Så. Nu tittar jag på dig, så. Och så avslutar jag den här videon. Tack så mycket för att ni kollade. Om ni gillar den här videon så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna som vanligt. Och om ni vill se mer husdjur... Oh, undrar om jag kan sticka in dig. Ja, gör det. Om ni vill se mer husdjur Daddy med Tony så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Och om ni inte är prenumererade så får ni jättegärna göra det också, för det är ju gratis. Glöm inte att kolla in... Nej. Det kostar 5,99 nu. Nej, det gör inte det. Jag lovar, det är gratis. Glöm inte kolla in Fett Tonys kanal. Fett Tony 665. Yay. Yay. High five. High five. Hej. High five. Hejdå. Vad pappa, dig? Pappa, vad? pappa, jag ska leka nu. Nej, men yes. Alltså. Det gick snabbt. Det bara went out där alltså. Det gick bra det. Ful unge. Bara, ögonen liksom bara, Vill du Men har du lagt upp, jag menar va? Va? Vadå? Äta får du göra hur mycket du vill. Det får jag. Ja. Upp. Nej men så att, vad pratar vi om nu än? Jag minns inte. Jag vet inte, jag har följt upp med.
barnsäkra. Alltså det har du, okej. Okay. Mm. Det går sådär. Nu var det tråkigt här alltså. Hej Tony! Hej! Sitter jag fast i mina ben? Det är milt möjligt att göra det. No! Nej, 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 nej! Nej, men nu fick ju du mer tid ju! Nej, jag tycker inte att detta... Så, nu känns det bra. Men jag vill inte äta ditt skräp! Nej, men lägg ner! Kom. Alltså, det är mening... Vad, det ligger en apelsin här? Ja, jag vet, jag försöker mata dig med den. Alltså, dina ben! Woho! Baby wins, no! Hemskt spel. Jag förstår inte. Det här spelet alltså. Ja, this game. Men... Vad? Nu sitter jag fast, ja. Ja, vad bra. Nu kommer jag vinna. Gött. Ja, exakt. Varför du tejsar mig, tror jag. Det här känns som inte det gick så superbra för dig, men för mig gick det relativt jättebra. Ja, lite så här orättvis barnmisshandel, liksom. Får se här. Leech. Du kan få vinna den här ronden, varsågod. Tack så mycket. Ja, det finns mer när du kommer ifrån, gumman. Alltså, lilla gumman, ta nappen. Så stört. Det är så stört. Lite... Du ska egentligen hindra mig. För att vinna ska du hindra mig och äta såna här grejer. Och så bara, tycker du synd om mig för att du tejsar mig? Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej. Men jag är en väldigt dålig vuxen. Jag är liksom, alltså... du vet... typ, vill du ha en toaster? Ja, jättegärna. Tack så mycket.